Ja, vi ska göra mer prepositioner. Planen är att vi ska titta på alla prepositioner. Så, vi fortsätter med med. Med är en preposition. Och med använder vi när vi gör prepositionsobjekt. Exempel. Jag går till skolan med en kompis. Och då har vi med. Och när jag säger prepositionsobjekt, ja, ni vet, jag är subjekt, går är verb, till skolan, adverbial, det är plats, och med en kompis. Alltså, jag frågar med vem eller med vad går jag till skolan? Och det blir med en kompis. Så det här är ett prepositionsobjekt i meningen. Vi använder prepositionen med. Och med betyder ju att någonting är med. Jag går till skolan med en kompis. En kompis är med. Ja, så mer exempel. Kan du hjälpa mig med läxan? Så jag gör läxan och jag behöver hjälp. Kan du hjälpa mig med läxan? Hemläxan. Eller, jag vill prata med dig. Jag vill prata med dig. Så, det är några exempel på med. Sen har vi mellan. Och mellan, ja, vad är mellan? Till exempel, parken ligger mellan skolan och biblioteket. Så, vi har skolan. Vi har biblioteket. Så, skolan, biblioteket. Här är parken. Här är parken. Alltså, parken här ligger mellan skolan och biblioteket. Mellan. Till exempel, man kan också säga man kan flyga, flygplan, flyga mellan Stockholm och Arvidsjaur. Ja, där jag är i Arvidsjaur. Så, man kan flyga mellan Stockholm och Arvidsjaur. Så man kan flyga mellan, ta flyget mellan. Så, det är mellan. Inga problem. Sen ska vi prata om två prepositioner som är lite samma, men de är inte exakt samma. Så, mot och till. Och då kan jag säga,
med mot. Ett exempel. Titta mot väster så ser du solnedgången. Titta mot väster så ser du solnedgången. Ja, solen går ner i väster. Går upp i öster och ner i väster. Mm. Så, och det är mot. Men om vi tittar på ett exempel från till. Jag går till skolan. Jag går till skolan. Så, vad är skillnaden mot och till? Ja, vi har ett litet exempel här. Till, då är det, vi börjar här och så går vi till. Till exempel om jag kör bil från Göteborg till Stockholm. Så då kör jag från Göteborg ända till Stockholm. Alltså ända fram till Stockholm. Men mot. Det betyder bara. Ja, mot är bara riktningen. Det betyder inte att jag kommer ända fram. Utan det är bara mot. Men inte till. Till, då är det hela vägen. Det är till. Mot är bara riktningen. Mot. Till är hela vägen. Så, jag tittar mot väster. Riktningen väster. Medans jag går till skolan. Och det är ända till skolan. Mm. Så, fler exempel. Var snäll mot din lilla syster. Var snäll mot din lilla syster. Eller hon log. Log, förstår ni log? Leende, jag ler. Ler, dåtid, log. Hon log mot mig. Så mot är som riktning mot någonting. Mot väster. Mot din lilla syster. Var snäll mot din lilla syster. Eller hon log mot mig. Mm. Men till, då är det ända till. Så, jag går till skolan. Jag ska åka på semester till sommaren. Och till sommaren, det är ju tid. Alltså i framtiden till sommaren. Eller Sara hälsar till dig. Så de är nästan samma, men lite olika. Jag hoppas att ni förstår de här. Vi får se. Men tack för den här videon. Vi ses!